För att man ska kunna använda en padda fullt ut krävs en internetuppkoppling. Att använda kameran och vissa appar funkar bra ändå, men de flesta appar kräver tillgång till internet. Det finns två sätt som man kan koppla upp sig mot nätet med en padda på och det är via 3G eller Wi-Fi. Jobbar du på en skola har du troligtvis tillgång till ett trådlöst nätverk. För att koppla upp paddan mot det, dutta på inställningar och välj Wi-Fi. De trådlösa nätverk som finns tillgängliga visas då i listan. Dutta på rätt nätverk och ange lösenord. Det fina i kråksången är att du bara behöver göra det här en gång. Nu minns paddan nätverket och lösenordet och kommer automatiskt att koppla upp sig i framtiden. Om du har ett trådlöst nätverk hemma kan du göra samma sak för det nätverket. Den här ikonen signalerar att paddan har tillgång till ett nätverk.